Under helgen så har ju detta diskuterats och detta är polisens tillslag mot Svenska kyrkans familjeläge för papperslösa i Kågeröd. Det har diskuterats intensivt. 30 poliser omringade och omhändertog 5 stycken familjen. Och kyrkofrid finns inte i lagen, men ändå så finns det platser i samhället som anses vara andrum av många, till exempel skolor, sjukhus och platser för tro, för att bara nämna några exempel. I studion finns Johan Thyrberg som är biskop i Lunds stift. Vi säger god morgon. Och vi har också Patrik Engström som är chef gränspolisen. Ska vi börja med dig, Johan? Vad är dina tankar kring det här med plats för andrum? Ja, det har ju pratats mycket just om detta. Alltså, kyrkofrid eller en plats där frizon och liknande. Och det är lite olika saker. För i kyrkan finns till exempel det här med absolut tystnadsplikt för präster i samband med själavård och bikt. Och det är ett rum som är absolut fredat. Och sen är det då det här med heliga rum och andrum. Och jag tror det är viktigt att vi har platser där man kan få andas, där barn kan få känna trygghet. Och det betyder ju inte att polisen inte kan gå in där naturligtvis. Så vad känner du kring den här operationen? Jag känner att man måste ställa frågor kring vad som hände. Det måste man alltid göra när det har hänt saker. Och undra, blev det rätt? Kunde man gjort det på ett annat sätt till exempel? Vad är dina svar på det? Blev det rätt? Kunde man ha gjort på ett annat sätt när det gäller just det här fallet? Det är jättesvårt för mig att svara på just det här fallet, för det var inte jag som fattade besluten, jag var inte på plats, utan det är polisen i Region Syd som har genomfört insatsen. Men vi har tittat på erfarenhetsbeskrivningen av det som hände och kan konstatera att för det första så det fanns ett tips. Det fanns ett tips om att personer som saknade rätt att vistas i landet fanns på en viss plats. Och det är polisens skyldighet att eftersöka, efterspana och i förekommande fall omhänderta de personerna. Och på det sätt som jag kan se, och det som framgår också av det vi har fått ifrån Svenska kyrkan, så har insatsen genomförts på ett lugnt sätt. Sen har många upplevt det som att det var väldigt många poliser på plats. Och det beror på att den här platsen låg på ett sådant sätt för att kunna genomföra insatsen. Så behövdes det rätt mycket personal. Om jag har läst rätt nu och om informationen jag har fått var rätt, så var det 30 poliser, ungefär hälften så många flyktingar då som var på plats, och där var en hel del barn. Ja, och det är väl ungefär det som polisen har fått kritik för kanske. 30 stycken polisanställda ska jag säga, det var inte enbart poliser, men anledningen till att det är så pass många, det är att vid en sån här insats så handlar det dels om att, så att säga, säkra platsen, men sen också själva den inre utlänningskontrollen. Det är en ganska komplicerad process. Det kräver rätt mycket intervjuer, det kräver rätt mycket kontroller. Och om vi vet att vi ska kontrollera ganska många personer, som i det här fallet, då är det bra om vi är många, därför att det går snabbare. Men diskussionen har ju handlat en del om det, men kanske inte främst om det. Nej, vi säger så här, att ni får ett tips att 50 personer döljer sig i en kyrka. Hur tänker ni då? Det här är en jättehypotetisk frågeställning, och det här har hänt förut. All polisens verksamhet, särskilt användning av tvångsmedel som en inre utlänningskontroll, bygger på behovs- och proportionalitetsprincipen. Svårt ord, men det betyder i princip att polisen ska vara övertygad om att insatsen behövs och att insatsen står i proportion till det vi vill uppnå. Så att om 50 personer gömmer sig i en kyrka, då kommer vi förmodligen att söka kontakt med den kyrkan. Vi kommer att försöka söka kontakt med de personerna som gömmer sig. Vi kommer i absolut förekommande fall att söka någon form av förhandlingslösning. Det är polisens uppfattning i det här sammanhanget. Men finns det några platser där människor är fredade ur polisens ögon också? Polisens uppgift är ju att tillämpa svensk lag. Ja, men det förstår jag. Här diskuterar vi egentligen olika saker. Det handlar ju om lag och det handlar kanske mer om personlig moral, så att säga. Precis. Men finns det några platser där polisen säger nej, men här går vi inte in? Inte generellt. Utländska beskickningar, utländskt territorium, där får vi inte agera utan inbjudan från det landet. Men i övrigt så gäller svensk lag i hela Sverige. Tänker du kring det här? Nej, jag tycker det är självklart. Svensk lag gäller hela Sverige. Det gäller polisen, det gäller kyrkan, det gäller oss alla naturligtvis. Och vi upplever att vi har en bra dialog med polisen, och det tror jag är väldigt viktigt. Det gäller oss i kyrkan, det gäller skola, Röda Korset eller andra sådana här sammanhang där det kan uppstå situationer där någon
får ett andrum, befinner sig för att hjälpa till exempel barn att få en känsla av trygghet. Och där är det ju skillnad som vi hör här också. Om det finns en människa som gömmer sig, som upplevs som farlig, som polisen har kunskap om att det här är en människa som är farlig, vi ska skydda samhället, så är ju det en sammanhang. Är det familjer som har en betydligt lägre nivå av hot eller fara, så kan man kanske ibland vänta till skolan har tagit slut, till lägret är slut eller liknande. Men det kan ju inte jag sitta och bedöma, för det är en kunskap som polisen sitter inne med och inte ska dela med sig av naturligtvis. Och när det gäller skolor, så just skolor och skolan, skolrummet, så finns det faktiskt i våra föreskrifter om verkställigheter av utvisningsbeslut inskrivet att vi hämtar inte eller undviker att hämta i eller i närheten av en skola där ett barn har sin utbildning. Mm. Men det är också i stort sett den begränsning som vi har lagt. Den är inte lagd i lag, utan det är en föreskrift. Tack så mycket båda två för era resonemang i den här frågan. Ha en fortsatt fin onsdag. Tack så mycket. Tack snälla.